Det jag gillar med att jobba med trä är att man aldrig riktigt blir fullärd. Nya utmaningar, speciellt när man jobbar med en hyvel, kan ju jag tycka då. Och så tycker väl även farsan när han sågar. Men just att jobba med hyveln tycker jag är så underbart när man får en profil du ska ta fram som du aldrig har gjort. Du vet inte hur han blir, men när du står där och pillar och så när det kommer ut ett färdigt exemplar av den brädan och han är så jäkla bra, då är det kanon. Det är en bra känsla. Det största saken med att starta ett eget företag var nog att ta klivet ifrån att vara anställd till att ha ett eget företag och försöka få det att fungera helt enkelt. Man vågar inte ta klivet. Så det är väl det som har varit det största. Att arbeta med trä ramlade på mig för 25 år sedan när jag gick ut skolan redan, år 98. Och sedan dess har jag jobbat på ett stort hyvleri som hyveloperatör. Och ja, så har det rullat på. Och under tiden så hade min far sågverk och han sågade och det vart mer och mer. Och till slut för 2 år sedan så beslutade jag att starta ett företag och börja jobba lite mot honom helt enkelt med hyvling. Och ja, det ska förhoppningsvis växa och växa. Jag har jobbat med trä i 25 år. Jag tycker det bästa är att man får vara ute i naturen, och det tycker jag är det bästa med det här. Och friheten. Och i företaget har vi de här 3 maskinerna för att de kompletterar varandra helt enkelt. Man har LT70 som börjar med en stock, sågar regelvirke, sågar brädor. Man kommer hem, kör igång HR115 som hjälper till att ta ner det till de mått man vill. Och gör det hyvlingsbart helt enkelt. Så det blir en hel kedja som fungerar väldigt bra ihop. HR115s roll kom in för att hjälpa min pappa på traven. Så att försöka ta bort att stå och såga brädor och bara såga så mycket regelvirke som möjligt. För att kapa ner tiderna helt enkelt. Och då kan vi fokusera på att ta fram regelvirke som vi sen kan klyva ner till i stort sett vilken dimension och vilka mått vi vill. För att det ska anpassas till hyveln då.
kunderna frågar ju väldigt mycket, eller mer och mer kan man säga, efter ovanliga profiler på brädorna. Ovanliga lister, socklar, allting som börjar bli populärt igen. Det är liksom, man skräddarsyr det efter vad de vill ha. Och det är liksom det som går bra nu, om man säger så. Sen är det ju naturligtvis mycket råvirke som blir sågat som säljs också. Men just på hyvling och klyvens del så är det för att göra enligt kundens önskemål vad de vill ha. Det här är ju ett typexempel på vad man får in ifrån ett gammalt hus. Och det blir ju allt mer populärt att renovera gamla hus. Så det här är ju sånt jag får hålla på med, eller vi. En gammal dropplist och en offerbräda. Och sånt här håller ju inte något mått du hittar idag på bygghandeln. Så det här får man liksom ta fram och se till att få rätt mått på helt enkelt. För de vill ju ha det precis som det sitter på huset. Så det här är ett exempel på vad man håller på med på HR 360 och även på HR 115 då. Så där kan det se ut ibland. Och det är ju så med renoveringar och allting nu att det blir populärare att renovera det gamla. Och då är HR 360 liksom en liten förlängning av vad vi håller på med. För man kan ta fram olika gamla profiler och allting som folk vill ha. Man anpassar sig helt efter kundens önskemål i renoveringar och allting. Och det är någonting som alltid kommer att finnas kvar. Och jag tror det blir ännu mer populärt än vad det redan är.